Tillsammans, det är Olle Lito tillbaka här med en ny video. Och idag allesammans är det dags för mig, Olle Lito, att visa er mina Weekly League Rewards på PlayStation. Som ni sett i vår recap så lyckades vi ju faktiskt få rank 3, vilket inte var speciellt bra. Vi hade en väldigt, väldigt tuff vecka. Fick bland annat möta Ivan också, som ni har sett i videon. En väldigt, väldigt nära vän till mig, så att GG's till honom. Om ni kollar på han, GG's till alla hans fans också. Ni är bäst. Jag tycker vi hoppar rakt in i videon. Det här kommer alltså bli en Weekend League Rewards-video där vi kommer öppna lite småpacks av de packs som vi sparat, som ni vet. För att vi har faktiskt, eller vi kommer faktiskt göra en ny video av det här öppna packs för 1 miljon coins av värde av packs då. Så det kommer bli en till video av dem. Så jag kommer spara några packs och sen kommer jag öppna en separat video, så ni bara vet om det. Men jag tycker vi hoppar rakt in i videon. Weekly Rewards, rank 3. Ganska bra rewards ändå. Vamos. Okej, som ni ser i bakgrunden då så har vi alltså 3 stycken playpicks som vi kommer börja med. Det är ju samma som rank 1. Skillnaden tror jag är att vi missar ett Team of the Week pack. Vi missar 125k pack och vi får 2 stycken 55 eller 50k pack istället för 2 stycken 125k pack till, vilket är lite tufft, men det är så sånt livet är ibland. Innan vi går in till videon eller till paxen, så vill jag visa er det här Team of the Week som är ute just nu. Det är ett ganska bra Team of the Week faktiskt. Om ni såg min Xbox reward så lyckades vi faktiskt få han här mannen, Bruno Fernandes, och det är ju han man vill ha. Forza skill moves, 3 star weakfoot, 88 rated. Han går inte för så jättemycket dock. Han går för ungefär 100,000 coins, så att det var inte någon wow spelare egentligen, men fortfarande decent. Robertson börjat få några influenser och börjar få ett ännu bättre kort. Definitivt ett kort man kanske kommer kunna använda snart, men inte riktigt än. 86 pace är lite för långsamt, så att inte någonting speciellt än. Vi har Thomas Miller också, 89 rated, ungefär 50,000 coins. Meunier, ett ganska bra kort, alldeles för långsam dock. Om han hade varit typ 90 pace hade han varit en väldigt bra spelare. Ben Yedder är inte lika bra som han varit på FIFA innan tyvärr. Det hade varit fint att packa. Jag tror han är dyrast i Team of the Week, men han är inte så bra som han var på FIFA 21 eller på FIFA 20, då man känner igen honom för The Rat King. Immobile kostar ungefär 40,000 coins. Ett ganska bra kort faktiskt. 88 pace, 89 skott, 80 fysik, 84 dribbling, 71 passningar. Och så har vi såklart Jack Harrison från Leeds, som ja, gjorde hattrick för dem helt enkelt. Men ja, inget kort jag känner att jag måste ha, men om jag får han i röd så kommer jag nog faktiskt välja in han och kanske ha han på bänken. För att Leeds, där, ja, man måste ändå ha några spelare därifrån. Sen har vi såklart Handanovic i mål, ja. Och sen Mitrovic, vem är det där? Virts på kanten, och även Botman. Och Botman, det är lite som med en bot faktiskt. I alla fall, vi har alltså 750,000 coins. Det var för att jag sålde min Frankie de Jong. Jag tyckte inte att han var tillräckligt bra. Och just nu när vi har den här videon ute, så är faktiskt Kanté, De Bruyne och Jorginho de spelarna från Team of the Year som man kan packa. Så att vi hoppas på att vi kan packa någon av dem. Men vi kommer hoppa in till playpixen först och främst. 3 stycken playpicks, ska vi se vad vi kan få från dem helt enkelt. Vi får Meunier, Amala, Maguire, Sankt Juste och Ito. Om ni ser på Sankt Juste, mittback, 93 pace, 83 defending, 81 fysik. Alltså det här är en mittback som var väldigt populär, vet jag, på FIFA 21. En spelare som många proffs spelade med faktiskt. Alltså 86 ratade då kort var det. Han är supersnabb och det var ju, ja, i princip därför många spelade med han. Men nu kommer jag antingen välja Meunier eller Ito. Jag tror faktiskt jag kommer välja Ito. 95 pace, 80 skott, 82 passningar, 79 fysik och 85 dribbling. Ganska lätt att välja han om jag ska välja Meunier. Inte någon, ja, speciell spelare alls. Det är inte Ito heller, men han har kanske den här pacen som man kommer kunna använda för en supersnabb. Helt enkelt. Andra playpicken får vi faktiskt Bruno Fernandes och Miller. Och ja, jag måste ta Bruno. Alltså, ja, Forza skill moves, 3 star weakfoot, 77 pace, 87 skott, 90 passning, 78 fysik, 71 defending, 86 dribbling. Tänk om man hade haft flip 85 pace. Bruno hade varit en spelare jag hade spelat med från start 100%. Men det kommer inte vara en spelare som kommer kunna komma in i mitt lag, för att han är inte tillräckligt snabb, han är inte tillräckligt bra på att försvara. Så att jag kommer tyvärr behöva välja, jag kommer behöva välja Bruno, men han kommer tyvärr inte komma in i laget. Jag hade kunnat välja Miller också såklart, för han är 89. Men Bruno tar vi med öppna armar till vårt lag, 100%. Ska vi se. Andra playpick eller tredje playpicken får vi faktiskt Miller igen. Och det här är en galna playpick jag lyckas få. Gulakci, Amala, Mitrovic, Miller och Biragi. Jag kommer ta Miller 100%. Och det här är perfekt nu. Hoppa över här om ni inte vill höra spoil. Varann kommer få en SBC. En 92 rated tror jag det kommer vara.
Det är några folk som likat, och det här är jättebra att jag får Bruno Miller, för jag kommer kunna lägga in dem och inte behöva köpa 89 från marknaden. Så det är hur bra som helst att lyckas få de här högre ratade korten, vilket är super super nice såklart. Så att vi kommer börja med att öppna ett 50k-pack. Jag känner att vi kommer öppna 2 stycken 50k-pack och 2 stycken Team of the Week-packs. Ska vi se vad vi kan få från dem. I första 50k-packet lyckas vi tyvärr inte få någonting. Vi får en vänster mitt ifrån Inter, antar jag. Jag bara antar att det var... Ja, det var Rebic då. Militao kommer vi spara såklart. Discardar vi de här. Och så kommer vi discarda resten, tror jag. För att de här har jag ju som untradables. Som ni vet så fick man ju untradable packs från Rivals-säsongen. Som gick ut. Och de lyckades jag faktiskt att spara. Jag lyckades hålla hårt om dem. Och få massor av untradables som kommer vara hur bra som helst. När vi kommer göra den här SBC:n som kommer komma då snart på spelet. Andra 50k-packet får vi faktiskt en border från Argentina som är anfallare, och det är ingen mindre än Mauro Icardi. Vi får även en inform, vilket är super super bra, från ett 50k-pack faktiskt. Det tar jag med öppna armar. 82-orna tror jag inte går för någonting längre. Vi får Eriksen, Areola, Everton, Fabian, Unai Simon, Ducore, Bruno Guimaraes, Filippo Andersson och Galeno. Så ingenting att hänga i julgranen där heller. Och så har vi alltså de här två då. Som ni ser, vi har sparat massa Ultimate Packs också. Och det är de här vi kommer göra i en separat video. Så ni kommer få mer pack-opening-videos, jag lovar er. Det kommer ni få. Premium Team of the Week Pack. Vi får en walkout första. Det kommer vara Ito från Japan. Och jag vet inte. Jag tror inte att den här kommer gå för någonting, just för att han spelar för Genk. Men det är ett ganska bra kort faktiskt. Och det hade inte förvånat mig om... Okej. Han går för 14 000. Det var faktiskt en spelare på FIFA 19. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg vad han hette. Men det var någon liknande. Tawakima eller något sånt här. Som gick upp så mycket för när Dullen vann för Champions Cup. För att han hade han på bänken och att han gjorde hur mycket mål som helst för honom tydligen. Så att Ito, Biragi och Mahango lyckas vi få. Och ja, det är väl helt okej. Jag ska inte klaga. Jag kommer lägga dem till transferlistan och kommer sälja dem senare. 4 stycken informstock. Helt, absolut helt okej för att öppna 2 50k-packs och 2 stycken informpacks. Och så öppnar vi dem. Vi har den här kvar, men den kommer öppna när försvararna kommer ut såklart. Men mitt premium team of the week pack. Ska vi lyckas se vad vi kan få i sista packet för dagen. Vi får en walkout. Det är ifrån... Är det Serbien? Det är Aleksandar Mitrovic. Och jag tror... Jag är ganska dålig på flaggor faktiskt. Men jag tror... Det är Serbien. Serbien, exakt. Jag har ändå lite koll. Mitrovic kommer jag lägga till transferlistan. Så har vi även Botman och Evan Nilsson. Så det var väl egentligen den packning openingen och de rewardsen. Så där ja. Jag vill bara tacka till just dig som har kollat på den här videon. Subscribe om du inte gjort det. Ta det lugnt nu. Smash en like på videon om du tycker om den. Så hörs vi i nästa video, kompis. Ha det bra nu, kompis. Och som alltid, hoppas att ni får Team of the Years. Ni är bästa allihopa. Hej då.